Är SVT objektiva? Nej, naturligtvis måste SVT välja ett narrativ för sin rapportering, precis som alla andra. Objektivitet uppnås genom att olika narrativ görs tillgängliga och SVT lutar kraftigt åt vänster. 75% av de beslut där granskningsnämnden riktar kritik mot public service för partiskhet rör politik. Och Näringslivets medieinstitut har i sin granskning konstaterat att SVT har en övervikt på den politiska vänstra och gröna sidan. Om det du ser på TV bekräftar din världsbild är det väldigt enkelt att missa subjektiviteten. Vi vet från forskning att en kraftig övervikt av de som uppfattar SVT som objektiva röstar vänster. Skulle SVT verkligen vara objektiva skulle inte bara personer med en specifik politisk hemvist uppfatta den påstådda objektiviteten. Det släpptes nyligen en bok om public service som visar exempel på subjektivitet, och det släpptes nyligen en rapport som hävdade att public service är objektiva. Gissa vilken av dessa det var som SVT valde att lyfta fram. Inte båda, för man måste välja ett narrativ, och SVT är inte något undantag. Sen går det inte att blunda för problemet att objektivitet är frånvaron av subjektivitet och att dataurvalet spelar roll. Det går att hitta exempel där SVT har agerat subjektivt och objektivt. Det går att hitta forskning som hävdar att SVT är subjektiva och objektiva. Det går att fylla en hel bok med exempel på SVTs partiskhet. Den som erkänner att SVT är subjektiva behöver inte känna sig hotade av exempel på motsatsen. Men den som hävdar att SVT är objektiva måste bortse från det mesta vi faktiskt vet om SVT.